De kommer inte röra på sig i alla fall. Men frågan är... Är både tält... Jag ser en... Brossade, brossade! En kvar, en kvar! Vem är tjockan? Fokusera! Nå, antagligen tältet. Antagligen tältet. Så, Liam, vad är det som händer? Inte tältet. Var som helst, Liam. Var beredd, var som helst. Vill du ta bilen och cirkulera? Ja. Där då! Bra! Let's go! Wow! Yes! Fan vad bra!